Jag tycker hemsidan Parami är otroligt bra. Den är bra för att den hjälper andra att hitta sina sporter och förhoppningsvis innebär att fler kommer börja att utöva sina intressen helt enkelt. Den är precis för alla åldrar, alla typer av funktionsnedsättningar och om man vill satsa eller bara vardagsmotionera. Att vi har registrerat oss med rullstolstennisen på den här Parami-hemsidan gör ju att vi kommer att nå ut till många fler personer runt om i Sverige som kanske inte ens vet om att det finns rullstolstennis. Man får ju välja platsen som man vill utöva sin sport, vilken typ av funktionsvariation man har och sen också vad man är intresserad av för sport. Det finns något för alla. Hemsidans syfte är ju att alla ska ha möjligheten till träning helt enkelt.